Så här har vi någon jävla fin BMW! Ful BMW kör du över med! Okej, jag blev just gubb, jävel! Spänn, jag vet inte varför. Eller... Vad är det här? Kom och lägg! Nice parking. Och så jävla nej, vi är efterlysta för mopedstallen. Vet du sagt, det där går vi efterlysta. Vad fan du? Vi är efterlysta. Fuck you! Fuck you, motherfucker! Kan de sluta? Fuck you! Fuck. Fuck. Fuck you! Fuck you! Men nej, vi kommer vara efterlysta igen! No! Nej! Fuck you, man! Fuck you, man! Fuck the police! Oh, fuck you! Fuck you, motherfucker! Ja, vad kanske... Blir de inte aggade? Vänta! Vi gömmer oss här. Vad hände? Hallå? Marco? Ja, jag är kvar. Marco sprang till hunden. Vi har ju så här barngaller till Zeldas rum, den yngsta. Hon har en massa hamstrar. När ni hör hon står själv och så där, det är för att hon vill in och äta hamstrar. Jaha. Vänta, jag måste ta till mitt barn. Varsågod. Jag kan inte då. Vänta då, vad tar jag fram biten på? Jag sa ju det, men du lyssnar ju inte. För du höll på att köra den jävla... Ja, vad sa du? På Z? Nej. Nej, mittenmusknappen. Du tryck in mittenmusknappen. Ah, okej. Okay. Och så sen scrollar du så då liksom... Är det sms? Nej, du går på mitten, men det är för sent nu. Ah, okej. Okay. Sorry. Det här är svårt. Okay. Jag har aldrig hjälm på mig. Aldrig. Okej. Okay. Har dank mig hjälm. Jag har också helt julhåll. Ibland tar, alltså om du sätter på motorcykeln då du kör normalt så tar den på sig hjälm om du stannar typ. Okej. Okay. Det här är fan svårt. Nope. Det här är svinsvårt. Nope. Jag får starta sist. Åh! Oh! Kuken. Va? Jag led ju, jag led ju för fan! Ja, du är ju först! Woho! Jag får just få honom. Aj! Fuck! Vad händer nu då? Aj, nej, det var någon som... Jävlar! Och jag ligger tvåa. Ah. Fuck! Nej, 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 nej! Nej! Fan! Jag tappar från andra till tredje. Fuck! Motherfucker! Marco, spring inte! Hej, Marco, spring inte ut! Vad gör du, Marco? Jag stod och slog på väggen. Ja, ja, ja. Aj! Jag ser en. Ja, jag ser en. Aj, akta Stefan. Det är någon till vänster. Det är någon till vänster. Aj! Gå inte alls scrolla. Åh, shit. Jag dog. Hej! Nej! Seriöst? Ja. Fan vad du suger! Jag går och pissa. Kan du gå och pissa nu när vi ska spela? I'm working on it. Hold him off. Men Outlaw, for fuck's sake. Vad händer nu då? Ja, startar det då jag var borta. I'm very disappointed!
Hallå? Ja. Hör ni mig eller? Ja. Ja, vi säger ingenting. Det sitter jag bara. Ja, men vad vi förlorar ju just på grund... Ja, ah, nu får vi göra den själv. Vad hände? Han gav upp för att du gick och pissa. Ja, men då... För att jag gick och pissa? Ja. Okay. Ja, men då kör, vad heter det? Va? Va? Vad händer nu då? Du CEO. Alltså, vad är det här? Vadå CEO? Liksom våran fräs. Oh, en helikopter, alltså, hur gör man då? Jag vet hur man kör. Nej, jag ramlar ur! Jag kommer dö! Här är det att... Så hur är det? Att man har med roligt. En gång. Ja, nu öppnar jag. Nu är jag inne. Kör! Det här jag ska göra backflip. Oj, jag kraschar. Ja. Var ska du filma med Macca nerifrån? Nej, jag vet inte. Ja, du får från... Nej, det är du som är film du. Vad fan Macca ur. Oj, vad fan, där kommer vi igen. Fan Macca ur helikopter. Ja, men jag ska ändra vinkel. Nu står jag för att komma till ett bra ställe och filma. Jag kör. Vet nu. Har du fattat vart jag ska göra backflippen? Ja. Man har ramlat ur kameran. Ramlat ur helikoptern så kan jag inte filma. Okej. Okay. Kom och hämta mig då. Vad säger du då? Hoppa rakt fram. Nej, vänta. Hoppa in. Ja, men lugna ner dig. Jag måste hoppa, hoppa in i helikoptern. Okej. Okay. Ja, hoppa nu. Okej. Okay. Säg. Jag kör. Jag kommer nu. Vänta. Ska du sitta i bilen eller ska du... Vad är det ni ska göra nu då? Nej, det finns för kärlek. Vem fan sköt mig då? Macca. Varför? Nej, vad vet du jag? Alla akbar! Vad i stan du gör det? Eller, är det inte roligare? Det är tidigt som fan va? Kör du Macca just i dig? Det är snuta. Men står min hoj. Nej, Macca. Ja, det är bara krigsstil. Det här spelet är fan roligast när man flippar ur. När det bara är så här, kraschar varann och håll på. Det går, det blir ball. Kör man seriöst? Nej, och så kör snuten på mig. Vad i fan? Och så skjuter han. Han dödar mig. Vad är det här? Han dödade mig! Nej, polisen sköt mig ju!